Välkomna till Örebro Akvariefisk. Vi tänkte köra en liten film den här veckan också. Så vi kan börja med att visa de här guldmolly som kom in precis. De har vi inte hunnit packa upp än. Jättefina, bra storlek. Det finns två påsar, det är säkert en 25-30 stycken. Sen har vi fått in Trofeus Kritsa från en kund. Det är några pemba också, men de flesta är Kritsa. Man behöver ha ganska många av de här för att det ska fungera bra. Så köper man många kommer att göra ett bra pris på dem. Och det finns olika storlekar. Här har vi fått in Petrochromis Red Bull Point. De kom in häromdagen, de börjar färga lite. Och de där kommer jag sälja i en grupp, jag kommer inte sälja dem på något annat sätt. Ni som vet vad det är för fisk vet vad de kostar. Och de är inte billiga. Men de finns här. Så ni vet. Jag tittar på mer. Det gula gruppbehandlarna kom in, som jag ska stänga. Svarta fantomtetrar. Det gruppemixar kom in. Små dvärgkullfiskar, fengäddar, albino. Och dessa barberna börjar få lite färg. Och Sevdo Crenilabrus Nicolsi börjar bli riktigt snygga. Små munruvande cyklider. De här fengäddarna börjar också bli lite större, det är Ornati Pinnis. Riktigt snygga. Har vi en Arvana där bak som är lite större. Inte så lätt att filma den, men den är där i alla fall. Jag har en som är mindre än den där med. Så har det kommit in de uppe i hörnet där, det är Neolampilagus multifasciatus. Kom från en kund, finns 8 stycken, en snäcklekande Tanganyika cichlid. Svärdbärare, röd lyra, riktigt snygga. Pelvia chromis suboscellatus. Vanliga palettcyklider, lite snygga. Red Melon diskusarna börjar få mer och mer färg. De äter bra. Det finns 2 stycken. Den där kan vi filma i en fjärde cyklid, Electric Blue Longfin. De är alltid snygga, så de kan man alltid ha med. Gula papegojcikliderna. Gulare och gulare. De var så sotiga när de kom, men nu börjar de bli bättre. De börjar bli riktigt snygga. De här kojen finns kvar. Den enda kojen som är kvar. De som är här. Inte jättemånga. Souvenir koj, så är det de som finns nu. Snygga. Sen kommer vi att köra nu när vecka framåt att alla Malawi-cyklider kör vi 4 stycken för 250 kronor om man köper 4. Så 250 kronor för 4 stycken. Sen önskar jag alla en bra helg och så får ni ha det så bra. Tack och hej!